Bobo Hallberg, sjukhusdirektör vid Sahlgrenska universitetssjukhus i Göteborg. Vi har precis haft en riktigt spännande och intensiv paneldiskussion här i Almedalen om AI kan rädda liv i vården, men hur kommer vi dit? Vad är dina reflektioner? Vad tar du med dig från panelen där du också var en bidragande del, ska sägas? Men dels tar jag med mig att det var ett otroligt intresse för frågan och att vi behöver bli bättre på samverkan. Vi behöver skapa datalager som går att använda. Och vi behöver också titta på hur lagstiftare, olika delar av det regulatoriska systemet och vi som vårdgivare ska jobba för att faktiskt öka införandetakten. Mm. Och en stor del av diskussionen handlar kring då dels datadelningen, dels samarbetet och dels ansvaret. Vad vill du ska hända nu? Vi pratade om en att göra-lista. För mig handlar det om att komma samman och fatta beslut så att vi faktiskt kan göra det lättare att förändra hälso- och sjukvården och använda AI i praktiken. Mm. Och AI i praktiken handlar om att ta det, och du var väldigt noga med det ska sägas, att ta det från pilotprojekt till breddinförande. Vi diskuterade också det gapet som finns där och vad vi behöver se skillnaden. Vad ser du att partnerskapen och de närmaste samarbetena som Sahlgrenska kan ta? Vilka är det med som kan möjliggöra detta? Men vi behöver i hela trippelhelixen, både med akademin och jobba fram de nya forskningslösningarna samtidigt som vi tar det som finns på hyllan och breddinför det som andra har gjort. Så det är partnerskap i hela den trippelhelixen. Plus att vi behöver få in patienterna i rummet. Det är därför att det är de som kommer gynnas av att vi inför den här typen av lösningar. Mm. Bobo, tack för att du var med. Jag vet att vi kommer höra mycket mer av dig framöver också i vad vi driver med informationsdriven vård och vårdprojekt för AI Sweden. Så ser vi fram emot en riktigt intensiv också höst. Vi tar med oss den energin som var i panelen, tycker jag. Det gör vi. Ja, stort tack. Tack. Jag tar med mig att vi alla behöver bli ännu modigare i att försöka eller att våga prova saker. Allt ifrån att prova på hemmaplan, men också pröva saker så långt så att vi vågar prova det rent rättsligt för att se hur vi kommer vidare. Och det kommer vi att göra om vi vågar ännu lite mer. Jag tar med mig en upplevelse av att tiden är mogen nu. Att vi är beredda att samarbeta på riktigt. Myndigheter, regioner, näringsliv. För att faktiskt ta steg framåt också i stor skala. Och inte bara i små projekt. Det finns en ömsesidig förståelse. Och jag tycker modet börjar växa. Så att nu är väl tiden redo helt enkelt. Jag ser en väldigt stark vilja till problemlösning, alltså både från myndigheter, teknikföretag och vårdgivare och regioner. Och att vi kan tolka till vår fördel att allting inte är reglerat och fast i sten, utan vi kan faktiskt forma framtidens lagstiftning, regelverk, vägledningar från myndigheterna så att vi vågar pröva saker. Och inte bara vänta på att någon annan ska göra det här, precis som ni andra säger. Utan då kan vi verkligen gå vidare tillsammans och forma både de kliniska tillämpningarna men också de lagar och regler som ska gälla på det här området.